vi är så glada att få komma hit och spela igen. Och nu utan restriktioner också. Och väldigt glad att ni har kommit hit. Annars är det inte mycket till konserter utan publik. Som ni ser i programmet och här bakom så får vi ju, kan vi inte blunda för det hemskheter som händer i världen, utan vi vill med den här konserten verkligen skicka en tanke till Ukraina och dess folk som lider. Och det står väl i programmet där som man kan ge ett bidrag. Vill också, ni som brukar vara från de här konserterna brukar ju sakna ju säkert Bertil. Han brukar ju prata här i början. Och vi vill skicka en liten tanke till honom också, för han insjuknade igår kväll när vi skulle ha genrep. Men vi har pratat med honom i morse och ingen fara så, han mår bra, men vi vill ändå skicka en tanke till honom. Vi inledde ju med ett stycke som heter Music Maker. Och vi har ju valt att kalla den här konserten för Magic Music Maker. Men ni som hade väntat er trollkarlar och sånt, ni blir besvikna tyvärr. Utan det är musikens magi som vi har tänkt på. När vi, den magin som skapas när man både gör musik och lyssnar på musik. Framförallt på akustiska instrument tycker vi, och inte på dator. Utan då kan det uppstå en väldig magi. Och det hoppas vi ska åstadkomma här ikväll. Music Maker, det står i programmet Pete Graham, och det stämmer, men det är egentligen inte han som har komponerat låtarna. Utan han har tagit ett knippe musikallåtar som ni säkert hörde, man trodde man var på Broadway, av John Larsson. Och han skrev cirka 10 musikaler tillsammans med den här som heter John Govan. De kan man säga var lite av frälsningsarméns Björn och Benny. Larsson skrev melodierna och Govan texterna. Och här har då Peter Graham satt ihop dem. Han är ju en brittisk kompositör och arrangör som vi gillar att spela. Han var ganska egen, man hör direkt att det är Peter Graham som var, och det klingar bra direkt. Så att, ja, han kommer ju återkomma här. Han är ganska specialiserad och komponerar för brassband, men han har även varit husarrangör åt BBC, alltså TV och radio i England. Vi ska fortsätta med I'll Walk Today Where Jesus Walked. Det är ett trombonsolo som Sture Weijer ska spela. Han ska snart få resa sig med och prata klart. Det är en herre som heter Geoffrey O'Hara som har komponerat det här. Kompositör, sångare och musikprofessor. Kanadensare, född på 1880-talet i Ontario. Han flyttade 20-årsåldern till USA. Han blev också amerikansk medborgare. Och där bland annat så spelade in väldigt mycket indianska folksånger på uppdrag av regeringen. Han fick också spela in den moderna versionen av Star Spangled Banner, alltså nationalsången, på uppdrag av president Wilson. Och sen fick han, vad vi skulle säga idag, en monsterhit med KKK Katie. 1918 skrev han den. Det är kanske någon som kommer ihåg den. Jag tittar lite. Nej, det är vanligt. Sture. Kanske kommer ihåg. Det blev en enorm hit under första världskriget. Men nu ska vi spela I Walk Today Where Jesus Walked. Thank you.
jätteglad att du är med tillbaka. Förra konserten kunde du inte vara med. Så nu är det... Ja, vi är väldigt glada att ni är tillbaka. För det behövs ju återväxt, så att säga. Ja. Vi är också väldigt glada att ni får vara tillbaka här igen. Och idag är det en ja, något originell sättning. Kanske två trumheter och två tubor. Det är Melker, Elsa och Elvira som är med mig. Och vi ska försöka att bibehålla den här magin med ännu ett lugnt stycke som är ett utdrag ur Largot från Dvoraks Nya världens symfoni. Tack så mycket för det. Vi ska fortsätta med lite filmmusik. Det blir musik av Ennio Morricone. Och italienare som ju gick bort ganska nyligen, 2020. Vi ska spela Gabriels Obo. Och den är hämtad från en film som heter The Mission. Den vann Guldpalmen 86 i Cannes. Och året efter... På Oscarsgalan så var den nominerad till inte mindre än sju kategorier, bland annat bästa musik. Nu vann den för bästa foto, men den var ändå nominerad för musiken. Och det här är arrangerat som en duett av Dorothy Gates. Jag tror att Sture känner henne. Ja. Precis. Belfast. Och vi har två solister som ni ser ta plats där uppe. Det är Lars Beijer på soprankornett och Samuel Hamlets på horn. Lars har även en stor tågfantast. Har vi till och med en egen sträcka som ni kör? Ett eget tåg, ja. Så i pausen kan ni fråga om. Och Samuel, han sköter ju bandets ekonomi. Så att det är någon som har problem med deklarationen kanske vi kan suga tag i Samuel i fasen. Hoppas han kan räkna lika bra nu i stycket som han gör med ekonomin. Här kommer då Gabriels obo. Thank you.
tid innan paus. Vi ska spela ett stycke av en av de stora, största brassbandkompositörerna skulle jag säga. Erik Ball. Songs in Exile. Och Erik Ball, han växte upp inom Frälsningsarmén. Men sen när han var cirka 40 år så lämnar han plötsligt Frälsningsarmén. Jag var precis efter hans syster dött faktiskt. Jag vet inte om det hade något samband. Men på ålderns höst kom han sen tillbaka till Frälsningsarmén. Och det här stycket skrev han då under tiden, eller om tiden han var ifrån Frälsningsarmén, alltså sånger i exil. Och tyvärr så passar det ju väldigt bra idag också, för det är ju många ukrainare som får sjunga sina sånger i exil. Så att vi kan skicka en extra tanke, passar det bra med det här stycket. Det är ett väldigt vackert stycke och med stort djup i. Så här kommer Songs in Exile. Och sen tar vi 20 minuters paus kanske. Kvart, 20 minuter. Sådär. Thank you.
vi då tänka extra på Ukraina när vi ska framföra bön för Ukraina, helt enkelt. Den är skriven av Nikola Lysenko, som levde 1842 till 1912. Han slutade faktiskt sina dagar i Kiev, som är hårt ansatt nu. Han var en stor kännare av ukrainsk musik, kompositör och musikprofessor, och stor kännare av traditionell, alltså folkmusik. Han gav bland annat ut 6 häften med, nej, 8 häften med ukrainsk folkmusik skrivet för kör. Så han skrev ganska mycket för kör, men även knåpade ihop 6 operor bland annat. Han var ganska produktiv. Och den här då, bön för Ukraina, skrevs 1885 som en patriotisk hymn och har blivit något av en ett nationalantem, eller anthem, om man ska säga på engelska. Och ni har ju texten där uppe. Men innan vi spelar så tänkte jag ändå att jag läser första strofen. Lord, oh the great and almighty, protect our beloved Ukraine. Bless her with freedom and light of your holy grace. Thank you.
Tack så mycket. Och då ska vi sticka in här innan ni spelar Harvest Moon. Ja. Med Prelude from Earth's Confusion. Alltså prelude, förspel, jordens förvirring. Och det är väl väldigt aktuellt idag kan man säga. Det är ett stycke skrivet av Trevor Davis. Och det är skrivet som en slags förbön. Och ska skapa en känsla av frid och lugn då i denna förvirring. Thank you.
Stort tack till musikskolan och Sofia. Vi ska fortsätta med lite mer Peter Graham-musik. Och den här gången är det en komposition. Ja, han har ju arrangerat också förstås. Det är ett stycke som heter Meditation. Och det är hämtat ur ett större stycke som heter The Triumph of Time. Och Meditation är en lugn del som är centralt i det här stora stycket. Det skrevs ursprungligen till legendariska engelska blastbandet Black Dyke & Mills Band. För de skulle visa upp vilka fina solister de har i bandet. Och vi vill inte vara sämre. Så vi har ju två solister, Anna Rosengren på bariton och Hans Arvidsson på flygelhorn. Och jag tycker det här stycket är lite som From Earth's Confusion, att det är som att, om man tänker på det stora stycket, då är det Triumph of Time. Här har man liksom besegrat tiden och stressen och kommit in i ett helt lugnt stadium, så att säga. Det är någon liten dissonans i början som påminner om vår vardagsstress och något litet ställe i mitten som kanske också man blir lite stressad om, men sen infinner sig ett totalt lugn. Och solisterna, har ni något speciellt? Vi har ju tåg och Hans har ju varit brandman, så kan ni fråga något om efter konserten. Och Anna är från Halmstad. Ni kanske också vill veta något om Halmstad. Här kommer Meditation. Thank you.
Tack så mycket. Vi ska avsluta, som ni ser. Det sista påannonserade stycket i alla fall. Det blir ett stycke av en kanadensisk tonsättare som heter Robert Redhead. Han är även konstnär och tubaist. Det funkar faktiskt. Här ska vi höra en svit. Det är tre satser som man har kallat Shout Salvation. Och det består av en första chorus Halleluja. Och sen sången Gird on the Armor. Och sen kommer ni känna igen andra satsen. Jag säger inte ens vad ni får. Om ingen kommer på så får ni komma till mig efteråt. Den lugna mittendelen. Och sen slutar det med Stand up and shout if you love me Jesus. Och Robert Redden har också skrivit mycket för brassband. Och också liksom en stil så att man känner igen att det är honom. Med det här så vill vi tacka er så mycket för att ni kom hit och lyssnade på oss. Och hoppas att ni har haft en trivsam stund. Och önskar er en fortsatt trevlig helg. Thank you.
Thank you.